Välkomna till lunchklubben. Idag är det den 6 september. Ja, vi har fått ganska sensationella uppgifter som inte går att verifiera till 100% angående attacken på den här officersutbildningsanläggningen i Poltava den 4 september, tror jag var det tredje. Några dagar sedan i alla fall, om skadorna och resultatet av de här två hypersoniska Iskander-missilerna som träffade det här utbildningscentret. Och vi tar det med tanke på att mainstream media är knäpptysta och att Försvarsmakten var snabb att gå ut och säga att nej, vi har ingenting, vi har ingen personal där, vi har aldrig varit där, nej. Så kommer det helt andra uppgifter ifrån både ryska källor, från Alexander Merkuris, en försvarsanalytiker, även Douglas McGregor i USA kommer de här uppgifterna ifrån, men framförallt ifrån ukrainska och ryska informationskällor. Ska vi börja där någonstans, Öystein, vad säger du? Ja, alltså det här är ju som du sa själv, det är sensationella uppgifter, va? Så är det bara, finns det spår av sanning i det hela, så förklarar det väldigt mycket. Det förklarar varför Billström avgick snabbt som fasen hals över huvudet. Så hela halva världen, utom svensk mainstream media, de snackar om att de var ovän med Ulf Kristersson, va? Och diverse andra mörkläggningskampanjer. Men tittar man på Hindustan Times exempelvis, va? Som har 7,4 miljoner prenumeranter, va? Så har de gjort ett eget inslag bara om Tobias Billström. Så sensationellt är det, va? Så att, och att han hoppar av då skulle det vara egentligen, hans avhopp var ungefär, om jag fattar rätt, så bara, det var ju några timmar, 4-5 timmar tror jag bara att det var, efter den här striken, träffen då med de här supersoniska två missilerna på det här utbildningscentret i Poltava. Poltava är en ort som inte kanske rimmar så mycket med framgång för Sverige tidigare, och det här är inget undantag då. Nej. Men de uppgifter som vi har nåtts av källor i Ryssland, jag har fått det från Ryssland, en kontakt med mig som i sin tur har en kontakt i Ryssland, då kan man tycka att det är avlägset, nej, det här är en människa som jag litar på, och vi får återkomma till trovärdigheten i det hela, va? Men det finns bland annat plockat då från en rysk sajt som jag tror kanske också, precis som Russia Today, blockerad i EU om man inte har VPN-tunnel. Men det heter Vologda Poisk som har tydligen bland annat skrivit om det här. Och det handlar om att 600 både döda och skadade här. Och den uppgiften, jag försöker få den bekräftad nu på olika sätt och vis. Men vi kan gå ut med det redan nu, för det skulle förklara en hel del. Men det är väldigt anmärkningsvärt också att redan nu har, alltså, överste McGregor, som du sa, han har ju inte lite och dåliga kontakter, om man säger så, och källor. Men han pratar om de här tre officerarna, svenska officerare, som har omkommit då. Då säger Försvarsmaktens talsperson, Teresa Fagerstedt, som jag kommer att bevaka noga och hänga ut också riktigt ordentligt, va? För det hon påstår, va? Att det här, hon säger så här enligt en citat då från Newsvoice. Det här är ett typexempel på hur desinformation kan se ut och hur snabbt det kan sprida sig. Att människor och myndigheter utnyttjas i attacker där människor mist sina liv eller skadats allvarligt är inget en illasinnad aktör tar hänsyn till. Så att hon kör bara en kniv rakt in i sidan då på de som påstår någonting annat än hon påstår, nämligen att det här har ingenting med svenskar att göra. Det är ingen som har omkommit, ingen som är skadad, vi är knappt där överhuvudtaget. Och det är lögn i sådana fall. Om det är sant, så då är hon farlig person, hon är en lögnerska. Och många har ju då tilltro då till exempelvis Försvarsmakten, och särskilt om det är en talesperson då. Så vi får se här nu, vi får se. Den svenska Försvarsmakten var väldigt snabba med att gå ut och dementera att de överhuvudtaget har någonting med det här att göra eller haft någon personal där på sin egen hemsida också. Men de här uppgifterna säger följande, att enligt då de här källorna, att 15 transporter med döda har skickats från Ukraina till Sverige under de senaste två dagarna. Och man känner till att den här attacken
mot det här institutet i Poltava, som är då en träningsanläggning för elektronisk krigföring och bland annat för utbildning av instruktörer för de här AWACS-planen som Sverige skänkt 2 stycken, Saab-modellerna. Och de uppgifterna säger att en hel stab med civilanställda Saab-instruktörer strök med. En hel stab. Okej? Okay? Ja. Och siffran är 600 skadade och dödade enligt de här uppgifterna. Och en annan trovärdig expert, jag tror jag nämnde honom redan, Alexander Mercuris. Han säger att de här specialisterna var där för att utbilda i kontrollen av AWACS. De här luftbevaknings- och stridsledningssystemen, de flygande. Och menar på att det här var direkt kopplat, eller att Tobias Billström, utrikesminister, avgick så snabbt hals över huvud. Det är direkt kopplat till den här attacken av de ryska stridskrafterna. Han säger det without a shadow of a doubt, som de säger, alltså utan tvekan. Så det här är ju väldigt intressant, och som sagt, vi har en dialog här med News Voice också ända sedan igår kväll, som har kommit över andra uppgifter. Jag hoppas att de kikar på det här, vi har en dialog där. För som sagt, vi måste än en gång säga att det är nästan lögn i helsike att få det här totalt bekräftat, eftersom det rör sig om militära uppgifter. Och man är aldrig speciellt transparent när det gäller att rapportera om sånt här. Men mainstream media har inte ägnat en minut åt att gräva i såna här uppgifter. Och det är anmärkningsvärt, eller egentligen inte. Det är typiskt. Nej, nej, och jag skulle kunna lägga till också, komplettera med va? Så här då, att det är mycket möjligt att de har grävt i det, men de döljer sanningen. Har de kommit fram till att det faktiskt var så här många, mer än 3 då, och Försvarsmakten vill inte ens kännas vid de här 3 officerarna, då döljer man det medvetet, va? Då är det ett fruktansvärt flagrant brott alltså, mot svenska folket. Och då är det än mer anmärkningsvärt. Va? Så ibland brukar jag säga så här, att de här personerna är för dumma, liksom, som fattar ingenting. Men ibland är det så att de är så smarta, men de är samtidigt falska och onda. Och då använder man sin eventuella lilla intelligens, va, till att skapa då någonting som är ondskefullt. Dölja sanningen för folket. Va? Mm. MacGregor, han menar, jag har lagt ut en svensktextad då, Google-textad då, intervju då som den här domaren va? Politano, han, ja. Precis va, intervjuade då häromdagen bara MacGregor va, så jag behöver inte läsa upp den här va, men han säger liksom, om jag sammanfattar det kort va, att det här var en knäpp på näsan till Sverige. Ni ville vara med i NATO va? Nu är ni med i NATO va? Welcome to klubben alltså. Mm. Eller till spelet eller något liknande va? De visste om att svenskarna fanns här va? Och skickade 2 hypersoniska missiler som inte går att stoppa. Nej. Det säger också överste MacGregor va? De här, på rak fråga då, från Napolitano. Finns det något system här för att stoppa de här? Nej, så, de går alltså med överljudshastighet och de är så jävla snabba va, och som de säger ryssarna, vi vet var ni finns. Mm. Så passa er på, och jag säger så här då, blir nästa mål, om det trappas upp med eventuellt Karlskoga eller Linköping eller Saab alltså, det är den frågan ställer jag mig. Det finns inte en chans för en svensk, om man har så 1000 amerikaner, 200 000 amerikaner på det landområde i Sverige som man nu upplåtit åt USA genom FTA-avtalet va, DC-avtalet, förlåt. Så att, men så ser det ut, våran verklighet va. Så det börjar hetta till riktigt ordentligt nu va. Och det, nu ska vi skilja agnarna från vetet, som man brukar säga. Ja. Man kan tillägga också att bland de här döda då är det specialister från Tjeckiska republiken, Tyskland och Frankrike. Och att Sverige då har fått en tung förlust, skrivs det här också. Och då är de döda inom försvarsindustrin allihopa då.
enligt de här uppgifterna. Och man säger då hela vapenledningen för Saabs stridsflygsystem är borta. Och de var ansvariga för långdistansradar och kontrollsystem, och då allting är förstört, sägs det här då. Så att det är inga ord och inga visor från de här uppgifterna från Bologa Poisk, som ju tyvärr inte finns översatt, men vi har lyckats få det gjort. Ja, men precis. Och sen i den här källorna då, som du nämnde också, va? Så det är inte bara Volodka Poisk, ska jag säga, va? Jag håller själv då på att undersöka med en kontakt som jag har då, som i sin tur har kontakt in i Ryssland, för att höra, är det någon mer källa? För jag har förstått så är det även militär, va? Någonstans. Och det har inte jag fått svar på än, så vi återkommer. Men vi ska ju lägga till då, precis som du sa inledningsvis, va? Vi har inte fått det här 100% verifierat och kontrollerat, va? På ett sätt som man kan säga att vår bedömning är att det är 100%. Men det är tillräckligt intressant och skulle förklara en hel del också, va? Om bland annat då Tobias Billströms plötsliga avhopp. Det skulle vara, visserligen då skulle det vara ynkligt om det skulle vara så, va? Men det återkommer vi till om det visar sig att det är sant. Ja, för att citera McGregor en gång till, som ju jag har bra kontakt med personligen också. Sverige, välkomna till allvaret. Ni gick med i NATO. Skyll er själva, sa han mer eller mindre. Och det är också jätteintressant det du nämnde. Hindustan Times med över 7,5 miljon följare ägnar ett helt program åt den här saken igår, var det va? Eller i Ja, jag förrgår. tror det var igår. Ja, Ja. och det är en sajt som jag också följer för information, och även Times of India. Av någon jäkla konstig anledning så är de ofta först på bollen med fakta, information och annat, långt ibland före ryska källor, ukrainska källor, amerikanska eller NATO-styrda källor. Så att, ja. Men alltså Hindustan Times, va, de har ju en gigantisk redaktion, det ska man ha klart för sig. Och de levererar ju typ liksom 25-30 inslag per dygn. Jajamän. Och de är inte alla flera timmar, men många är så ganska korta som det här, va, men det är ändå ett eget inslag om Tobias Billström. De tycker att det är så sensationellt att han har plötsligt bara lämnat hals över huvudet, va. Och det sa vi redan igår, va. Jag är helt övertygad om att det är klart det har hänt någonting som gör, det handlar inte alls om en jävla schism mellan, på den här nivån av politiker och makthavare, så gör man inte så att man liksom bara blir tjurskallig, va. Jag kommer inte överens med Ulf Kristersson, liksom så här. Nu tänker inte jag vara med längre och leka, nu Enligt en hoppar annan jag. uppgift från Ja, men du. Ljugmedia så skulle det vara så att han var missnöjd med att Kristersson hade låtit Sverigedemokraterna ha inflytande över utrikespolitiken, liksom. Jaha, Det men det är klart, visar jag också. i och för sig, Östen, så sitter de i en jävla sandlåda de här människorna och begriper Ja. ingenting om verkligheten. Alla ministrar, alla riksdagsledamöter utom några få. Så att, föga förvånande egentligen, Ja, men det är skandal. de hejas på utav mainstream media, va? Som bekräftar lögnen, som bekräftar bluffen till folket, va? Genom att leverera då det här påhittade narrativet. Nu, vad jag säger då, de här snacket om att de inte kom överens, va, så kan det ju för sig vara, men att det skulle leda till att han hoppar av allt politiskt verksamhet. Och jag kan tänka mig att gå in i näringslivet. Det är inte normalt. Det är inte normalt för en som har suttit i politiken sedan var 31 bast, va. En annan intressant grej, det är ju att även Ukrainas utrikesminister Dmitrij, vad heter han? Ja, Kuleba avgick samma sekund som Tobias Billström, eller Ja, fick sparken. Det vet man ju sparken. inte. Det kan ju Billström ha fått också. Han sa det, nu är det avslöjat att du skickade i hemlighet jättemycket personal till ett krig som vi inte är officiellt med i, och nu får du fan gömma dig ett tag här. Du får ta smällen. Och eftersom Ulf Kristersson är statsöverhuvud kan man väl säga då i Sverige, så skulle jag vilja säga så här, om de här siffrorna är sanna, bara en del utav dem, va, då kan man säga så här, det vi har sagt tidigare, det här med köttkvarnen vid fronten, va, då kan man säga, då skulle jag säga så här, då har vår statsminister startat slakten av svenskar.
det här var första skottet som inte skulle kunna ske egentligen, va? Men vi ska vara där vid fronten gärna om det behövs och kriga, va? Men självklart inte, vi sitter ju under Amerikas paraply. Och så är det ju. Amerika kommer inte lyfta ett pekfinger för att rädda en enda svensk. Det ska man ha helt klart för sig. De är bara intresserade av sitt eget land och sina egna militärer. Så de skryter om att ingen av oss har omkommit och så vidare. Och så vidare, va? Så här ser det ut, va? Och de som har huggit på det här betet, va? Som en stor jävla gädda, va? Det är våra svenska landsförrädare, va? Det är Ulf Kristersson, det är Paulsson och det är Billström som nu själv har avgått, va? Eller eventuellt fått sparken, vad vet jag? Ja, Billström, för att citera honom, Ukrainas militära insats är Sveriges viktigaste fråga, har han sagt. Ja. Ja. Men det var ju inte bara utrikesministern i Ukraina som avgick. Det har ju, hela staben har ju avgått, nästan ministrar. Det är sex stycken, tror jag. Ja, sex stycken viktiga ministrar. Men det handlar om att Zelensky rensar ut, för han vill inte ha sådana som konkurrerar med honom. Det var för att befästa sin egen makt som diktator. Ja, jag vet. Det är en teori som mycket väl kan vara sann också. Ja. Men det finns ju de som hävdar också att de själva, droppen var, när man samlar de här forskarna i Poltava, och sen utrotar man dem, kan man säga, rätt upp och ner. Det är det som är nackdel med att samla alla på ett ställe, va, som är nyckelfigurer. Att det skulle vara då att det var droppen som fick bägaren rinna över, helt enkelt, för många. En del säger att det står ju på de officiella sidorna, någorlunda officiella, att ja, fyra då avgick och två fick sparken, va? Och en del säger då att alla fick egentligen sparken, för det brukar heta så, va? Ja, jag är osäker. Ja, det kan mycket väl vara så att det här var liksom, då tappar sugen helt enkelt de andra nassarna, om man säger så. Ja, ja, intressanta grejer. Men vi gör så här, vi ska fortsätta att titta på det här under den närmaste tiden. Kanske kommer fram motsägelsefulla uppgifter till det vi har sagt, eller så kan vi få det verifierat. Det vet vi inte i skrivande stund. Men vi har jättemycket att bevaka här, och det kommer vi att göra. Det är ett löfte till våra tittare. Och tusen tack för att ni kikar på det här. Så tackar Öystein också för ditt gräv. Du har fått fram större delen av de här uppgifterna faktiskt genom dina kontakter. Så det tackar vi för. Tusen tack då, publiken, och vi önskar en trevlig fredagkväll, eller fredag överhuvudtaget. Ha det så bra. Tack och hej.